Det har gått 20 år sedan föreningen JAG startade. Medlemmarna i JAG måste fortfarande kämpa för sin rätt till personlig assistans. Magnus, han föddes ju 1965 och han fick en svår hjärnskada under nyföddhetsperioden. Och den orsakade då att han hade väldigt svår motorisk skada och han har epilepsi och han har en intellektuell funktionsnedsättning. Det går dagens lapp. Du river bort. Så, river bort den. Så. Och då är det den 29, det är torsdag den 29 december. Och det är Magnus, han kan ju inte prata därför att han kan inte röra tungan som andra. Men han ser och han hör och han kan röra två fingrar. Han kan också göra ljud så att han kan visa när han tycker någonting är bra och när han tycker det är dåligt. Och han kan visa att han är glad. Är ledsen eller arg, som andra människor. Men han har lärt sig, eftersom han kan röra sina två fingrar på vänster hand, så har han lärt sig att peka när han menar ja. Och han tycker någonting är bra. Så att med de här två fingrarna så kan han göra mycket. Han kan prata och han kan köra sin elrullstol och han kan spela på sin synt och han kan mosa sin mat och han använder dem så mycket som möjligt. Så man får ta vara på det som finns istället för att bara se det som inte finns. Magnus första år tillsammans med sin syster och sin familjen, de var ju kärleksfulla och han var med i vad som hände och han hade ett ganska normalt barnliv, vågar jag påstå. Men kravet på oss föräldrar, som dessutom både behövde och ville förvärvsarbeta som andra i vår ålder, det blev oöverstigligt. Vi klarade inte av detta på ett bra sätt, tyckte vi. Och det enda stöd som samhället kunde erbjuda då, det var det här vårdhem, barnvårdhem och en plats för Magnus på ett sånt. Och alla specialister, läkare och alla andra specialister, de gav oss råd att vi måste låta Magnus flytta till ett vårdhem. För han hade inget värde och var inget att satsa på. Och dessutom så skulle han inte komma att leva länge, så han skulle aldrig komma upp till skolåldern. Du kanske hinner lyssna på alla idag. På alla tre. Här har vi din favorit, Louise Armstrong. Ska vi ta den? Och han behövde verkligen den speciella miljö som fanns på de här institutionerna, påstod alla dem.
Och det blev så att när Magnus var 4 år så gav vi upp och gav efter för samhällets krav på att han skulle få flytta till ett sånt här vårdhem. Och det var ett nybyggt fint vårdhem. Men ingenting sånt hjälpte naturligtvis, för utan den kärlek som alla barn behöver mest av allt, och i synnerhet barn som Magnus, och utan den stimulans som han fick i den vanliga tillvaron, så höll han på att gå under. Man sa att jag hade inte accepterat hur svårt skadat barn jag hade fått. Det var så man resonerade. Utan man tyckte att ni måste acceptera att Magnus är så här svårt skadat. Och att samhället måste ta hand om honom med de specialister som finns på vården. Det är inte perfekt. Han slutade att gråta, han slutade att skratta och han avfärmade sig helt. Så när Magnus var 7 år, då fick det vara nog. Då bestämde jag att nu så tar jag hem honom. För värre än det här, det kunde det inte bli. Varken för honom eller för mig. Och då börjar jag bli besvärlig förälder. Jag börjar ställa krav. Jag ställer krav på samhället för att de skulle hjälpa Magnus på något annat sätt. Och jag försökte trolla med mina egna begränsade resurser. Och vi jobbade jättemycket för att få tillbaka Magnus till livet igen. Vi bodde då i Huddinge kommun. Och vi lyckades få dem att ge oss ett litet bidrag till att kunna anställa en barnflicka. Det var 1972. Men ett år senare så flyttade vi till Ekerö kommun. Och där överraskade vi kommunen med att personer som i Magnus situation överhuvudtaget fanns. Och i sin häpnad så beviljade de en barnsamarit hjälp åt honom 40 timmar i veckan. Och det var något som vi idag skulle kunna kalla personlig assistans. Detta var en räddning för både Magnus och familjen. Riktigt snygging. Är det? Vem är det som är där? Är det någon på andra sidan? Ja, Lotta är 19 och hon går på dagcenter 3 dagar i veckan med assistent. Och då åker hon hemifrån 9 på morgonen och sen kommer hem 2 eller 2:30. Och så när det går så rider hon när det inte är för kallt. Och så har vi haft bad 2 gånger i veckan. Och annars så ser våra dagar lite olika ut. Så du kan planera en dag, men sen blir det som det blir. Hon har haft assistans sedan hon var 4. Det är ju personlig assistans och det ska ju vara på Lottas villkor. Det är ju A och O med assistansen. Det var via en annan som medlem då, som berättade om jag. Och det tyckte vi lät väldigt bra. De gjorde ingen skillnad på att jag var förälder och var assistent. Utan det var samma rättigheter och samma krav på mig som förälder som alla andra. Och sen var det ju stort plus att det är ett kooperativ, att det inte har någon vinstsyfte. Och så ska vi ta lite vatten. Nu kommer det lite vatten. Shup. Kändes det i magen? Va? Hon behöver hjälp med allt, Lotta. Hon sitter ju i rullstol, hon kan inte gå då. Och hon har inget språk. Ser väldigt dåligt. Kan inte äta via munnen utan hon äter allt via knapp på magen då. Kolla, nu ska du få spela. Lotta har ju sitt sätt att kommunicera. Det är ju med kroppen och kroppsspråk. Och hon har ju lite läten också. Så att det går ju att höra på henne om
om man har varit borta, om man ska gå på och hämta någonting eller någonting, så kan man ju höra att hon skriker till där liksom, vad har du tagit vägen någonstans? Vill du välja? Man kommer in liksom i Lottas rutin ganska snabbt ändå. Men att lära känna Lotta tar nog lång tid, för det dyker upp nya saker hela tiden. Det är bara att titta på assistenterna som jobbar nu. De har jobbat ungefär ett år. Och det kommer ju upp nya saker fortfarande. Nästan alla av JAGs medlemmar, de behöver ett mycket starkt stöd i en legal företrädare för att kunna föra sin egen talan. Och för att kunna ta en rättmätig plats i samhället. Därför så var det viktigt att kunna arbeta på det sättet i föreningen JAG. Och föreningens första och viktigaste intressepolitiska uppgift var att påverka den här LSS-utredningen. Som pågick. Så att personlig assistans för barn och för personer som inte själva kunde vara arbetsledare skulle komma med som en rättighet i den reformen. Och jag arbetade också för att staten genom Försäkringskassan skulle vara huvudman istället för kommunen för insatsen personlig assistans. Och vi lyckades. Magnus var från starten och är fortfarande föreningen JAGs styrelseordförande. Och han utövar detta förtroendeuppdrag med stöd av sin gode man, som är jag, och numera också hans syster Cecilia. Och Magnus, han är mycket stolt över sitt viktiga uppdrag. Men kan de simma, änderna? Ser du där borta till min lekparken att det är fullt med barn där? Ser du dem? Långt där bort. Tim är ju 9 år idag. Och han är våran äldsta son. Han är väldigt glad och sprallig. Han går i skolan. Och har en lillebror. Och är väldigt aktiv på sin fritid. Tim kan ju säga ja och nej. Och sen kan han säga några andra ord. Så att vi ger honom flera alternativ. Oftast blir det så att Tim säger en lång mening. Och då frågar vi honom, vill du säga något, Tim? Och sen så ger vi honom 3 alternativ. Och sen går vi igenom de alternativen och då kan Tim säga ja eller nej. 1, 2, 3! Då är det också otroligt viktigt att det finns en assistent där bredvid. Som hela tiden kan fånga upp. Nu vill Tim säga någonting. Speciellt i den här familjesituationen, ja. När det är 4 familjemedlemmar som ja, men det kan ju vara ganska mycket ljud här hemma och så. Då är det jätteviktigt att det är någon som kan fånga upp. Ja, men nu sa Tim någonting, nu vill Tim göra någonting.
i Tims fall så förstår han precis allt som händer runt omkring honom och upplever och tycker saker är roligt. Men ofta så är det en förmåga att visa det som är nedsatt. Och att han behöver assistans och hjälp. Hej. Hej. Det är bra. Att Tim fick personlig assistans när han var 2 år innebar att då var ju jag gravid med vårt andra barn. Och då kunde lillebror kunde komma till världen och Tim fick ta sin plats som storebror. Tim behövde aldrig prioriteras ner. Vi var aldrig tvungna att göra ett val att lämna bort Tim på kortis. Assistansen måste vara personligt utformad för att alla har individuella behov. Alla har olika behov. Alla liksom människor är olika. Och alla kommunicerar på olika sätt. Och det går ju inte att gå efter någon mall. Och 3, beredd. Så att det ramlar ur sedan. Så. Det är bra. Ja, vi tar 3 år. Vi skulle ju inte klara oss utan assistenter. För då skulle det bli övermäktigt för oss. Så att Lotta behöver ju assistans dygnet runt. Så att det är alltid någon hos henne. Så att... Skulle inte Lotta ha assistans så skulle inte hon kunna göra någonting. Det är hennes armar och ben. Och hennes kommunikation. Hon behöver ju aktiveras. För hon har inte den kapaciteten själv att kunna liksom ta sig för och aktivera sig. Och hon mår ju bra. Hon älskar ju att vara ute. Hon älskar att bada och rida. Och musik. Och komma iväg. Lagom doser. Med allt såklart. På Lottas villkor. Det är därför det är så bra med personliga assistenter. Eftersom de lär sig ju vad Lotta vill och vad hon orkar. Och vad hon kan. Och ja, då blir det ju rätt saker du gör. Jag ser ju att Lotta mår väldigt bra av att jag är assistent på henne. Och rycker du bort den tryggheten, det blir ingenting kvar. Framtiden hoppas vi ser ljus ut, fast det kommer hot hela tiden från Försäkringskassan med olika förslag. Men vi tror och hoppas att de tar sitt förnuft till fånga och inser att det går inte att genomföra sådana dumma förslag som de har på gång. Så vi hoppas att de inser det och jag tror att det lär de göra för att det går inte. Försäkringskassan ser att man tjänar pengar på sitt barn. Och jag tycker de ska vända på det. De ska vara glada att föräldrar ställer upp som assistenter. Så att, och man ska tänka på att det är ett riktigt jobb vi gör. Det är ett jättestort jobb vi gör. Om du tar att du har vikarier från kommun som kommer och hoppar in då och då. Då blir det ju bara det nödvändiga som det blir gjort. Då kan du ju aldrig göra det lilla extra. Som Lotta får idag. Året är dukat. Och det blir bättre liv för Lotta. Då blir det ju bättre liv för hela familjen. Mår Lotta bra så mår familjen bra. Så är det. Vi får kämpa allihop tillsammans. Så att alla medlemmar har ett bra liv. Hej då. Tack för idag. Tack för idag.
De flesta intresseorganisationer i samhället, de är enbart påtryckare. Men föreningen Jag bestämde sig från början att även gå upp till bevis. Vi organiserade medlemmarnas personliga assistans med det starka stöd och den trygghet som medlemmarna behöver. Det vill säga att de har en arbetsledare, att de fick utbildning, assistenterna fick utbildning, att man hade samlat den kunskap som fanns och förde över till för att assistansen skulle få den bästa tänkbara kvalitet. Tycker du om denna? Inte. Nej, den är rustig och bättre. Den där. Ja, personlig assistans för personer med intellektuella funktionsnedsättningar som vi har rätt till i Sverige, det är fortfarande helt unikt i världen. Jag har under alla år haft studiebesök från all världens hörn, till och med en socialminister. Vad säger du? Hur ser du den ser ut i? Ser du? Hur känner du? Och även en plätt på utsidan också. Som du kan ha banden med. Och liksom vi gjorde i Sverige så har vi sedan några år tillbaka även i Norge och Finland gått upp till bevis. Föreningen Jag har startats i länderna där. Och vi har startat Jags assistansverksamhet för att visa på möjligheterna. Och driver dessutom intressepolitik med den svenska assistansverksamheten som förebild. Och Norge och Sverige är de enda länderna i världen som har avskaffat de stora institutionerna för utvecklingsstörda. I Finland så finns det fortfarande stora institutioner. Och ett nytänkande är om möjligt svårare där. Men självklart inte omöjligt. Så jag jobbar på för att förbättra världen. Inget är omöjligt. Ja, precis. Utan personlig assistans så har jag svårt att tänka mig att Tim skulle kunna gå i skolan och ta del av undervisningen på ett så bra sätt som han gör idag. Det finns alltid någon som är dedikerad till Tim och hjälper honom med precis allt det han behöver hjälp med. Han får hela tiden göra aktiva val. Han får bestämma själv över sitt liv. Och det finns ingen möjlighet att han skulle kunna göra det om inte det fanns en person bredvid honom hela tiden. Och var hans förlängda arm i tillvaron. Tolkar jag det som att du vill ha den boken, Tim? Då köper vi den. Så att assistansen är skillnad mellan liv och inte liv. Jag tror att vi hade hört talas om Jag genom några bekanta. Och visste väl inte så mycket om assistansbranschen. Och var väl inte så tända på att anlita kommunen. Så det blev Jag. Jag ser vårt deltagande och mitt engagemang i Jag som ett försök att framtidssäkra för Tim. När vi har rekryterat assistenter till Tim
så har inte utbildning varit det viktigaste, utan det är att det är rätt assistent för Tim. Ja. Och utbildningen blir att lära sig att tolka och vara Timmys assistent. Det är det som är den viktigaste utbildningen. För Tim så har ju det här inneburit att han kan växa upp i sin familj. Han är ju vår första son. Han är vårt första barn. Vi älskar honom och han har fått möjlighet att växa upp tillsammans med sin lillebror och med oss. Gå i skolan och göra precis allting som alla andra nioåringar gör idag. Och utan personlig assistans så skulle inte han ha kunnat göra det. Assistansen, det har vi varit med och infört. Vi vet vad det betyder. Det ger en möjlighet, ökad möjlighet, att man ska kunna leva som andra. Vi vill inte försämra assistansen, utan vi vill att den långsiktigt ska fortsätta att kunna få finnas just i det syfte. Att man ska ha möjlighet att leva som andra. Det är så fruktansvärt orättvist att man inte kan se att de möjligheter som de här personerna har måste man ju värna istället och försöka utveckla istället för att förstöra. Personlig assistans, det är ett mycket kostnadseffektivt stöd till personer som under alla omständigheter behöver den här livshjälpen. Men trots det så ifrågasätts det ofta av finanspolitikerna. De drömmer sig nog tillbaka till den tiden när anhöriga kvinnor obetalt gjorde 4 heltidsanställda personliga assistenters jobb och levde på sin kärlek. Men den gamla onda tiden för både brukare och anhöriga är förbi tack vare assistansreformen. Och jag kommer inte att låta den komma tillbaka. Föreningen Jag kommer att behövas i en överskådlig framtid för att bevaka medlemmarnas rätt till livet, personlig assistans och mänskliga rättigheter. För samhällets resurser som finansieras av skattepengar, de är alltid ifrågasatta. Och det är många som kämpar för att få del av dem. JAGs medlemmar behöver mer än de allra flesta kämpa i en stark brukarorganisation för att inte deras del av kakan ska bortprioriteras. JAG har åstadkommit mycket under de här första 20 åren. Men hela framtiden återstår.